svara mig glömden på ära och tro, utan avseende på små fataliteter. Sådana vet du ju bygga och bo. Varhelst man kommer inom alla fakulteter, är inte Uppsala märkvärdigt bra, bättre än alla andra städer här i Norden. Jag vågar till och med påstå, jaha, bättre än någon annan fläck. Ja, kvartsfinal då i Svenska Cupen hemma på Studenternas mot Elfsborg. Och det började ganska dåligt för Elfsborg. De fick Pavel Cibic utvisad redan efter en kvart. Och det var kallt den här dagen. -7 i Uppsala. 16 mars tror jag det var. Och det här gjorde att vi fick lite andrum den här utvisningen. Vi fick styra spelet. Och jag kunde flytta upp och trycka på och kontrollera matchen på ett helt annat sätt. Och vi körde på. Och jag har ju klagat på Ayrton rätt mycket, och han får snart slut på sina chanser här. Men i den här matchen startar han. Och vi ska väl se då vad Ayrton hittar på här efter ett tag. Det här var en fantastisk nära att vi gjorde mål på en stolpe som gick bakom målvakten och sen ut. Här kommer vi igen då i slutet på första halvlek, och Ceesay, som var bra i den här matchen, skickar in en boll som Ayrton fångar upp och dammar in 1-0. Precis innan paus här gör vi den. Och Ayrton äntligen så gör han mål. Och sen var det att bevaka ledningen som gällde här, för att vi är nedtränade och det är väldigt mycket skador och sjukdomar. Det är en förkylningssnurra som går i laget och det är jättemånga som har skickats hem och så. Ayrton var pigg och fortsatte att utmana målvakten. Elfsborg hade lite chanser och rullade upp ibland emellanåt så här. Men försvaret var faktiskt tätt idag. Och det har ju sett ganska bra ut rent försvarsmässigt ända under hela försäsongen, tycker jag. Vi har inte släppt in så mycket mål. Och den här matchen då vann vi då till slut med 1-0 och gick till semifinal i Svenska Cupen, vilket är väldigt, väldigt trevligt. Hyggligt med publik på en sån kylig dag i mars. 16-4 i skott och ett massivt bollinnehav gjorde att vi kunde vinna. Jesper var som vanligt bäst. Han har väldigt mycket ofta matchens spelare. Nej, men det var en ganska säker seger som egentligen aldrig var hotad. Och det är underligt att de var 10 spelare också. Så vi vann. Vi vann. Vi är i semifinalen i Svenska Cupen. Det är skitkul. Ja, då ska vi ta oss an Halmstad BK i Svenska Cupen i semifinal. Och vi spelar hemma på Studenternas den 24 mars. Det kommer vara 5 grader och vindstilla och en domare som är väldigt glad i varningar. Vi har fantastiska skadeproblem inför den här matchen. Och det är inte på vilka som helst. Det är John Junior, det är Axel Björnström och sen har vi några som är ute på landslagsspel också. Ayrton och Kebba. Så att här blir det till att tänka sig för. Den här backlinjen är bra. Den kommer att fungera fint. Sen har jag lånat in Kevin Cabran faktiskt från start i Norge. För jag behöver en inner forward som kan avlasta nu när John Junior är borta. Så att jag slänger in honom direkt i uppställningen här. Inte från start då, men som reserv. Och sen får vi köra med Alexis, som inte har varit en riktigt sån här bra injektion som jag trodde. Men vi ska väl hoppas att han kommer igång nu när jag fått igång Ayrton här i förra matchen. Mohamed Said är skadad, men han kör på sprutor idag. Jag gillar egentligen inte det där, för att då kan det bli ännu värre. Men jag behöver honom. Det är han eller Jonas då som spelar, men jag tror att... Ja, jag gillar Said.
Annars är det här Jonsson, den här backlinjen, Åhman Persson Haglund som ska spela central understöd den här matchen. De här två känner varandra ganska bra och det är bra. Vecchia har just skrivit på ett nytt kontrakt och Sorges får köra där. Vecchia är egentligen inte så jättebra som inneforward. Men min taktik vill ha det så. Vi kör på det. Så vi kör på det. Vi lämnar in där, ska vi se. Det är fortfarande försäsong och tung träning som gäller. Den här svenska kuppen ligger lite tokigt till i tid, tycker jag. Och vi ska möta Halmstad. Och det här är ingen pushover direkt. Och det är ju faktiskt semifinal, så alla som är så här långt uppe, de är bra. Passionerad. Ska vi se här. Ut och gör fansen stolta. Ja. Och vi ska säga åt Lehtonen att vi tror på honom. Och att försvaret ska vi också tro på. Och mittfältet vill jag att de tar kontroll över det. Så. Okej, då kör vi. Det är semifinal i Svenska Cupen. Hemma mot Halmstad. Då ska vi se. Och det är Halmstad som börjar med boll. Det är soligt och fint. Koncentration, pojkar. Så ska det ändå gå fint, tror jag. Den skadade Sayed som spelar på sprutor. Jag kommer att ta en Jonas efter ett tag. Där ska vi se. Sjöskets mot Sayed till Åhman Persson. Vad gör Persson? Han gör ut Björkström som kommer och smyger upp här. Vecchia som skickar tillbaka till Åhman Persson till Haglund. Åhman Persson, här kommer väl en boll snart stickas in. Där till Vecchia. Vecchia tillbaka. Sayed, Åhman Persson, Haglund. Framåt nu då pojkar. Sorges, han skjuter. Åh, vilket mål! Vilket fantastiskt snyggt mål utav Sorges. Jävlar vad snyggt. Och vi tar ledningen med 1-0. Alltså Sorges, han är bra. Det är en riktigt bra spelare. Här kliver han in och bara pangar på. Åh, vad snyggt. Väldigt, väldigt vackert. Då ska vi säga så här. Koncentration. Vi kör på försiktigt här. Det har visat sig funka ganska bra. Vi tar inte så mycket chanser, men det går ganska bra. Det här kommer att se igen. Oj, han skjuter nästan in den igen. Men den går över. Hur ser det ut här nu då? Nu ska vi se. Där kan vi göra. Vi har 3-1 i skott. 2-0 på mål. Vi har ett enormt målinnehav. Ja, ser bra ut. Ser bra ut. Vi håller Halmstad stången. Här kommer vi igen. Arvidsson med en frispark. Snyggt. Men den gick över. Nu försöker de öka tempot här. Tim får ett gult kort. Här ska vi se. Här tar vi väl bollen. Ja. Haglund till Sayed. Vad gör Sayed? Ut till Haglund igen. Ut till Arvidsson. Arvidsson petar den till Halmstad. Som kanske kan kontra. Ja, det kan de göra kanske här. Nu ska vi se här. Nu håller vi ihop där. Ja, här kommer ett långskott. Aj, 1-1. Fan också. Vad hände här? Ingen gick på. Vi backade in. Och så, ja. Nej, det där är svagt. Det är svagt. Det är riktigt dåligt. Nu ska vi ropa åt dem här att vi kräver mer. Det här matchen ska vi vinna. Vecchia till Haglund. Haglund, var ju du? Åhman Persson, Haglund. Haglund till Sayed. Sayed skjuter strax utanför. Snart paus och det är 1-1. Ja, jag förstod att det här skulle bli ganska så knöligt. Åh, gäng är trött. Ja, det är paus och 1-1. Ja, det här är, här kan bli hårda tag. Vad ska vi se? Där. Ja. Ska vi se hur det ser ut.
där Lehtonen måste vi sätta lite mera sprutt på. Och Tim. Jag tror på er. Vi kör snällt idag, tror jag. Och Cheng är ganska trött, så han kommer att ta ut snart. Hur är det med Said? Ja då. Och så tror jag vi ska ta och trycka på lite grann. Krämer. Här kommer Halmstad. Bort med den. Nej. Ännu ett långskott. Ja, nu har vi problem här. Händer här då? En hörna som vi inte får bort. Andra vågen går framåt. Nej, det är dåligt. Vi trycker ihop oss i mitten där. Ingen går på. Skitdåligt. Passion och vilja. Kom igen nu. Fan. Vi ska ta och byta ut åt Cheng. Han är väl nästan döende av trötthet. Vi plockar in. Sätter Björkström där. Plockar in Karl Larsson. Björkström. Ja, det blir bra. Vi sätter upp de här på anfall. Anfall. Vi ska ta en Jonas Lindberg här också. Jo då, det gör vi. Vi plockar in Jonas där. Som får gå på anfall. Och sen väntar vi lite grann med Kärbrande, tror jag. Eftersom Jorge sa var det bra. Så där gör vi. Usch, vi ligger under. Vi är på väg att åka ur. Det här är riktigt, riktigt dåligt. Här kommer vi. Kvittera nu då. Ja! Charges igen! En rökare från långt håll. 2-2. En hörna som går ut till Charges. Som bara klämmer till. Och han går där lite lugnt. Härligt. 2-2 i alla fall. Sådär. Och sen ska vi se. Tryck framåt. Ska se hur ser det ut här med alla. Jorge är trött, så vi ska sätta in den nya killen här, Kevin Cabran. Ja, det blir bra det. Och så ska jag säga åt honom att vi tror på honom. Han såg glad ut. Det vore ju skoj om man kunde komma in och göra ett mål. Det blir väl förlängning nu förstås. Kom igen nu hörni. Jag orkar inte förlängning. Det blir förlängning. Höva. Och vi går på knäna, det gör de också. Skit också, det blir förlängning. Åh. Det här är så jävla typiskt. Så, bra. Och Lehtonen måste få sig en liten. Så. Då kör vi övertid. Jag kunde ju fan på att det skulle bli övertid. Och Halmstad börjar med boll. Alltså vi har 4-2 på mål. 16-3 skott. Och det står ändå 2-2. Det är ju skit. Alltså, ska det sluta med straffar det här? Tryck framåt. Ja, det är sig ganska jämnt på mål här. Det är det. Nej, men nu måste ni ju för fanken. Ja, vi kör. Lehtonen Lindberg. Bli kreativa. Kom igen nu. Jag vet att ni är trötta. Men det här ska vi vinna. Vi kan ju för fan gå till final.
Orkar inte mer straffar, kom igen. Skit, det blir straffar. Fan också. Jaha, Kevin, du får gå in och göra straff direkt. Du är dessutom... Ja, det blir bra. Lehtonen. Vecchia. Så där gör vi, tror jag. Ja, det ska väl räcka med 5, hoppas jag. Ja, då får vi se straffar också. Och jag tycker inte om det här. Arvidsson börjar. Sätt den här nu, Arvidsson. För helvete. Du brukar ju sätta straffar. Yes! Allansson. Spela Allan. Lukas, ta den här. Ta den här. Ta den här. Lukas! Yay! Helvete! Åman Persson. Åman. Ja. Westerberg mot Lukas. Westerberg mot Lukas. Westerberg mot Lukas. Lukas förlorar den matchen. Fan! Cabran. Den måste sitta, Cabran. Jag blir väldigt... Oh, bra! Oh, vi leder fortfarande. Lukas. Ta den här nu. Ta den här nu. Ja, han tar den! Lehtonen. Har du gjort ett mål för mig sen du kom? Det passar bra nu. Sätt den! Yes! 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 Gode gud i himlens höjd. Det här är äckligt spännande. Johansson mot Lukas. Kom igen nu. Ta den här också. Ta den här också, Lukas. Ta den här, ta den här, ta den här. Den gick in. Om vi sätter det här nu då, så vinner vi. Det väcker jag. Det väcker jag. Han brukar vara säker. Väcker jag. Kom igen. Jag litar på dig. Du har fått ett nytt kontrakt och en jävligt hög lön. Visa det nu då. Din... Ja, för fan vad skönt. Vi vann straffläggningen. För fan vad skönt. Vi är i final i Svenska Cupen. För fan så bra. Gud, vilken pers. Nej, jag är inte alls nöjd med det här faktiskt. Nu ska vi se här, men vi ska vara glada nu. Vi ska vara grattis pojkar. Tjoho. Även om matchen spelar, nej, det har vi väl inte. Det var ju då, Jorge, förstås. Han ska vi vara nöjda med. Bra. Åh, vi vann. Vi är i final i Svenska Cupen. Taggade ner, varför då? Jag berömde honom ju. Ah, fatta noll. Oh, vilken match. Här fick ni se en riktig spel. Vi mötte Hammarby i finalen. Ah. Okej. Okay. Vi är i final i Svenska Cupen. Vem fan hade trott det då? Och efter en riktig pers. Härligt.